Men jag och Jocke kom fram till att det är Kenneth som är den hala jäveln. Är du med? Vadå då? Ja, men det är han som försöker sälja ut både mig och Jocke. Ha? Kappan efter vinden, vet du. Men han är medgångssupportrar, det har vi sagt innan. Eller medgångssupportrar. Jajamän. Får hon vara här, va? Där är ju soffan, Eina. Ja, men där då. Nej, då är Linnea 100%. Ja, just det. Silba. Tjena, Silba. Vad fan har du gjort med ditt ansikte? Snacka om. Du ser ut som en gammal gubbe. Vad kan jag göra? Är det, vänta? Jag känner mig lite äldre. Ja, det är bra. Välkommen till klubben. Vad har du gjort? Jag är fett sug. Det är en fin Silba. Kolla hans tänder. Men vad gjorde de allt fett någonstans då? Brukar man inte bara flytta runt den när man opererar sig? Nej, de tog bort det helt och hållet. Ja. Det här är ju hon. Det är Linnea där i. Lägg av nu, Linnea. Hoppa ur bilen. Linnea Svensson. Flytta på er nu. Hoppa ut ur bilen nu, Linnea. Hallå? Gav du för fan en choklad? Fan, varför sitter du på den sidan? Vad i helvete gav du bort choklad för? Hon var hungrig. Tack, gå upp här nu. Ja, det är så här va, du fröken, att vi ska ta oss härifrån, skriver jag. Ja. Det är bara att åka, varsågod. Alltså hon ska ta sig ur bilen va? Varför det? Jag har inte gjort någonting. Nej, men så säger alla. Men säg mig, vad har jag gjort då? Ja, men vad har du... Det är ju inte en fråga om vad du har gjort, det är en fråga om vad du inte har gjort som du borde ha gjort. Fast då kan ju du säga det då. Vem är det här? Ja, vi tar det när du kliver ur bilen. Absolut inte. Säg vad jag har gjort då. Ja. Har du listan på allt hon har gjort? Alltså, det är ju så här, Linnea, bara, att vi behöver ju prata. Men det finns ingen Linnea här. Alltså, Linnea, vi vet att det är du som... Alltså, hoppa ut i bilen bara, ja. Ett är du. Du på det med din mask efteråt. Kommer du inte förbi där bak, eller? Du som snackar radio, om du kommer till häktet så löser vi det. Jag har ändå bestämt nu att flytta på igen på polisbil där bak. Ja, men jag har uppfattat. Jag kommer inte hoppa ur bilen. Hoppa ut ur bilen. Jag tar det med någon annan. Nej. Jo, du vill inte ha Bjocke efter. Du är väldigt tyst av dig. Ja, just det. Vadå just det? Jag sa va? Ja, det var det jag sa. Just det. Hade han vapen på? Du kan inte säga att jag är dum i huvudet eller? Men det handlar inte om att vara dum i huvudet, utan det handlar om... Men du är dum i huvudet, avskyr dig, stick härifrån. Alltså, ni samtliga är fucking vidervärdiga, stick härifrån bara. Jag är dum i huvudet, det är inte ens till den nya bilen. Hoppa ut ur bilen. Hoppa ut och peja. Pelle, du kan inte komma här och prata något annat. Vi får ta det här på ett begripligt språk, Pelle. Men vad då begripligt? Snäll... Ni svarar ju inte ens när man säger vad. Ni säger bara ja. Vad då begripligt? Ja, men okej. Då gör vi på det här sättet nu då. Vad är det som krävs för att du ska hoppa ur bilen och hålla käften och sluta skrika? Men vad säger som att du håller käften? Okej. Åker härifrån? Kommer du kliva ur bilen då? Ja, absolut. Om ni åker härifrån. Perfekt. Ska vi prata med dig, Linnea? Men jag vill inte. Det är mycket möjligt, men vi behöver prata med dig vare sig du vill det eller inte. Antingen så gör du det lätt här, Linnea, eller tar vi med dig station. Jag skiter i vilket alltså. Vadå ta med mig på station? Varför ska ni ens inte prata med mig då? Varför? Vi vill veta vem som körde motorcykeln du satt bakom. Så? Jag vet inte. Snacka skit alltså. Du är det så... Va? Ursäkta. Snacka skit alltså. Jag skulle aldrig snacka skit. Hur ska jag kunna veta vem det är som körde? Hur ska jag kunna veta det? Få ut i bilen. Ska jag kunna veta? Nu har du fått en anledning. Hoppa ut i bilen. Fan som låter. Jag måste tyvärr åka. Jag ska få mödra vårdcentralen. Ja, vad ska jag göra där då? Jag kan tyvärr inte gå in. Där är det. Behöver inte veta hennes personliga medicin. Nej, precis. Lyssna på hon. Att det ska krävas en kvinna som får er att fatta saker. Vad fan vet du om det? Den här lite. Men det borde ni ju jätteprivat. Ja, jo, det kanske den är, va? Men, men du får ju göra så här nu att nu har ju polismännen här och
kvinnan. Alltså vem är det ni söker? Sagt åt dig att kliva ur bilen. Först och främst, vem är det ni söker? Vem är det ni söker? Ja men alltså, om ni tror att jag är Linnea så tror ni fel. Vem fan är du då? Kajsa. Okej, efternamn. Stenberg. Kajsa Stenberg. Va? Ja, jag är okay. Lina. På vilken adress bor du då? Bor tillsammans med Lina, ja. Bor tillsammans med Lina? Ja. Ja, nej. Ja, just det, där. Då åkte hon dit. Fan, vad dum. Alltså, hon säger, hon stod och satt och skrek att hon inte är dum i huvudet nyss. Ja, hoppa ur bilen nu så vi kan lägga ner det här. Till och med få en kvinnlig kollega som söker igenom och allting sådär. Varför ska ni söka igenom? Jag vet inte. Nej, det är David. Nej, jag ska bara prata med bilen. Fan, vad åkte dit med den här. Ja. För samtal med vår kvinnliga kollega. Oh. Ja, ni andra kan dra åt helvete. Fast det går inte riktigt. Nej, men vadå, vi gör så att Silbab följer med bara. Lugna dig nu, Linnea. Silbab, kan du följa med Linnea? Varför det? Jag är islamanist. Ursäkta? Vadå? Jag är islamanist. Någon till. Just det. Varför går du som bänder? Vad vill ni? Wow! Nu lugnar vi ner oss lite. Jag är tvär lugn. Mm. För det första så vill vi fortfarande veta vem som körde motorcyklingen. Vi vet att du satt där bak, din sort lista ut. Vem var du körde motorcykeln? Alltså, vilken motorcykel? Ja, den motorcykeln du satt på när vi jagade ungefär dig och din vän där i 5 minuter ungefär innan ni körde förbi det här, vet du, där avspärringen som är ute från hotellet. Ja, just det, den ja. Men vi tappade det, så vem var det som körde motorcykeln ner? Jag kan inte skit här. Vad fan hette han? Undrar om det var Erik. Om det var så, nu ljuger också. Vem var det som körde motorcykeln? Men jag tror han hette Erik. Nej, du tror inte. Vem var det som körde motorcykeln nu igen? Men hör du vad jag säger? Hur kan du komma till att du tror att det är Erik? Men för... du var bara på motorcykeln där. Ja. Ja, ah, det klart du gjorde. Han var på Kingsman, du sa att du skulle komma. Nej, det var inte du. Det var Fitwalker som sa att... Nej, det var du. Eller jag vet inte, det var någon av er. Var Johnny, vet du, som sa att vi ska komma. Ja, och då blev jag nervös och jag bara skjutsade mig härifrån. Aha, okej. Okay, så att när vi då sätter igång våra blåljus i arenor och ska stanna där motorcykeln du sitter på, då varför stannar inte personen då? Han vart för rädd. Var jag är trött på den jävla skitsen. Rädd för polisen, för fan. Ja. Hur gick det då med Björn Krokop? Såklart han blir nervös och rädd. Så du menar att han hade en anledning att dölja någonting? Ja, men det är uppfattat. Du har jobbat där. Jag vet faktiskt inte. Men om du visste svaret? Klar slut. Ja, han kanske är criminal. Jag vet vart motorcykeln står. Vem kör den då? Ja, men jag... Alltså, hör ni dåligt? Nej. Jag tror att han heter Erik. Hur gick det till när ni träffades då, du och Erik? Ja, det sa jag ju precis. Om vi säger det igen då. Fast med bättre ord så vi fattar. Eller så spetsar du dina jävla öron och lyssnar men på vad jag säger. Men lilla... Jag ja, jag menar... Men lilla gumman, ta det lugnt nu va? Alltså dra åt helvete, din äckliga jävla fettojävel. Vad är det med dig nu då? Vad är det för fel på dig? Ursäkta! Va? Kom tillbaka, vi är inte klara än. Linnea! Ja, du dummar inte mig alltså. Ja. Hoppa ur bilen här nu. Hörru! Du kan hoppa in. Ja, alltså, vad fan. Nu får du sluta, va? Ja, du kör. Du kör över en polis precis, va? Var den här jäveln. Vad fan hände med henne? Sa du något fel, eller? Allt man säger fel. Ja, det är ju det. Ha ha ha!
Ja. Du hoppar ut i bilen, Linnea, gör du. Vad är det? Vad är det? Ja, du körde precis över en kollega när vi bad dig stanna. Ja. Du är misstänkt för våld mot tjänsteman. Nej. Du visst, du körde på min kollega. Kliv ur biljäveln. Ja, vi ses på station. Alltså det här, så här är det va. Den här personen ska ju gripas och in. Det här är ju bara någon form av styrkedemonstration. Ja, alltså nu över sen, nu griper vi henne. Jag lovar. Då två. Walker, går ut och lägger en spikmatta framför hennes bil. Nej, mjuka. Men är du dum? Alltså ska du ta det här? Ska du ta det här? Vi ses på station. Du bara, jag kommer slita ut henne ur bilen. Bra, gör det. Hoppa ut, slita ut henne ur bilen. Jag är bröd med Taser. En femma kom. Ja. Ah! Fan. Varför hoppar du? Det var ju grönt, Johnny. Peron, vill du vara med på en husrannsakan, kom. Grupp. Nej. Linnea. Finns det någon ledig enhet som hade kunnat hämta upp en aspirant på station? Kom. Oj. Så vad fan? In här nu! Alltså, nu ska vi ha den här jäveln alltså. Ja, men jag säger det. Varför tullar ni den här skiten? Vi tar insats 1, kan. Kan ni tillåta att hon tar en tur förbi Liseberg på vägen också? Nej, det är inte svårare än så. Jag till den 8 gånger alltså. Jag är så trött på att säga till den 7000 gånger om dagen. Nu räcker det alltså. Hon stannar dig på signal heller. Ja, jag kan säga att det är ju faktiskt... Hon har gjort bort sig helt enkelt. Ja, det har vi. Sörj. Oh, definitivt det. Där va, bara att du ska få lite information. Allting började med att vi ringde Linnea och vi började prata med henne. Ja. Det var allt. Sen när så berättar hon vart hon är, så är hon inte på två ställen. Jo, hon säger att hon är vid parkhörnan. Ja. Hon säger, ni kommer dit. Men det som händer där och då är att hon sätter sig på en motorcykel. Ja. Vi jagar ju då hon och någon mer person där då, hennes vän då. Ja. Det sa hon inte vill att lyssna eller stanna. Ja, men jag vet, jag har dragit in körkortet från henne en gång tidigare tror jag. Har du gjort det alltså? Ja, jag gör det. Alltså så här va. Jag stannade den här individen en gång. Och sen så får hon en böter för hastighetsöverträdelse. Sen när hon kör iväg. Kör den första gången jag kör mot röst. Herregud. Ja. Vänd dig om Linnea. Ni kan prata med mig. Ni Nu jag är trött på det här skitet. Du är misstänkt. Ja. Kan ni prata? Du kommer gripas kommer jag göra. Jävla åker ner. Oj. Va? Nu ligger du kvar alltså. Jag bryter ryggen. Du är kvar då. Alltså varför sparkar du mig? Aj, vad fan? Lugna dig. Du ligger ju inte kvar. Jag låg kvar hela tiden. Ja, men jag skulle belägga dig med handfängsel så börjar du sprattla. Vad fan, vad ska jag göra? Det gör du visst. Men du höll ju på att sprattla för helvete. Vad är det då jävla fittgubbe? Hade du en svår förlossning eller? Va? Var du så här jävla sur sen du blev född? Jag jävla rövidiot alltså. Fan. Varför sparkar min karaktär henne? När jag skulle alltså va? Jag skulle belägga med handfängsel liksom. What the fuck? Ni såg ju det där som hände. Det var jag vet inte vad fan som hände alltså. Det där är helt stört alltså. Det är fan inte första gången. Vad fifflar du med, Björnklo? Hon sa. Gå in. Ja, fy fan. Ja, så är det mot väggen. Sätt ut med. Hoppas vi inte har någonting bass på eller någonting annat att sticka in på. Nej. Vad fan hände med han? Skulle inte jag få en kvinnlig? Nej, det fanns inga tillgängliga. Du fick det närmsta vi hittade.
Så bra. Tack så mycket. Ta handväxeln här, kommer jag göra. Så här lägger jag till i alla fall. Vare sig du vill eller inte, Linnea, va? Så har du fortfarande då backat över John Walker. Nej, det har du visst. Ja. Alltså, okej. Okay. Jag kan också skådespela, vet du. Kan du säga nej? Jag kan också skådespela, vet du. Men jag alltså, det är inte det handlar om. Jag hade så jävligt bra koll där bak, va? Nej, du uppenbar... Och sen så fake spelarna bara... Aj, aj, det var någon som körde på mig. Det gjorde jag också innan. Alltså, sluta snacka skit, alltså. Jävla avskum. Det är kvar så fortfarande, Linnea. Jag har inte kört på någon jävla snut. Tusen gånger att stanna, men du sätter bilen och backar när du kommer ändå. Jag stannar inte när vi vill prata med dem. Ja. Jag menar, varför stannar du inte första gången? Jag har aldrig tid. Jag skiter i om du har tid eller inte, va? Alltså, ber vi dig stanna så ska du stanna. Bara så du vill eller inte. Ja. Det här är en civil olydnad, alltså. Det är allvarligt. Du kommer få stora problem med rättsväsendet om du inte lägger ner det. Va? Ja. Det är civil olydnad, va? Och vi ogillar sånt, vi poliser. Då blir vi... Ja, jag ogillar korrupta snutar också. Och likförbannat så står ni här. Ja, precis. Kan du berätta då? För eftersom korruption är ett brott, kan du berätta hur vi har uppfyllt de rekvisiten? Eller är du för korkad för det? Alltså, håller du käften? Rabbla upp dem. Vad fan står du här för? Alltså, helt ärligt. Berätta om rekvisiten som gjort att vi är korrupta. Nu är det nog. Nu öppnar vi. Öppna dörren. Är det väldigt men beställt? Du är frihetsberövad, är du? Vad fan är det? Att du sitter här. Jag vill inte sitta här mer nu. Nej, vad tråkigt för dig då. Då skulle du ha tänkt på det innan du började med din civila olydnad. Men vadå olydnad? Jag har ju varit jättesamarbetsvillig. Du har backat över en polis. Du har hindrat ett gripande och försökt ta dig ur när jag försöker handfängsla det, så jag var tvungen att trycka till lite. Du sparkar mig när jag låg ner. Jag höll på att handfängsla dig och sen så började du hålla på. Alltså, sa du nej? Sa du nej? Ja, det gjorde han. Du är våldsam och instabil och svår att ha att göra med, va? Så att nu är vi här. Ja. Vi undrar fortfarande hur vi är korrupta, om du kan redogöra för det. Det är ett korrupt jävla rövhål. Ja, berätta här. Är det inte ni som är poliser? Polis. Ja, men du har precis, bli polis, du har precis dömt oss här. Kan vi få höra nu då varför vi är korrupta? Ja, men ni dömer ju mig med. Ja, det är ett arbete som du har. Det är bra att du förstår att den slutsatsen kan dras. Men nu vill vi höra om din motivation här. Du säger att vi är korrupta. Vad är det som är att vi är korrupta? Okej. Om man ska se på dig, så skulle man nog bara kunna muta dig med typ pizza. För det är det enda du ser ut att få i dig hela ditt liv. Är det Johnny, så är det nog fitta. För han är ett jävla äckel. Är det Joel, så är det nog pengar. För att han vill styla till sin frissa lite. Ja. Så att ni är korrupta rövhål. Ni slår på dem som ligger ner. Och ni är vidriga. Alltså, simpelt. Är vi klar nu? Så här är det också, Linnea, bara så du vet om det. Jag tänker att jag ska bara meddela dig, så här ligger till. Är det så att du inte är samarbetsvillig, vilket du inte har varit sen vi ringde första gången? Nej, Linnea, lyssna på mig. Nej. Är det så att vi ber dig stanna och du vägrar att göra det om och om och om igen, så har vi rätt att ta till med våld. Vare sig du vill eller inte. Ja. Tror du vad jag säger? Nej, det är inte korruption, Linnea. Så här går det när man inte lyssnar. Låg ner på marken! Ja, men du efter höll mycket om och men, ja. Nej! Vi var ju tvungen att två man. Det var inte efter mycket om och men. Han tacklade ner mig, jag fick skitont i ryggen. Jag låg där på marken. Och sen väljer han att sparska mig. Vad sa att jag var... Vad hette det? Vad fan sa du nyss? Alltså, håll du käften också. Nej, men lyssna, Lina. Om vi rullar tillbaka lite då. När vi ringer dig första gången. Varför stannar du inte bara? Varför säger du till oss en mötesplats? När jag och Johnny kommer dit. Så åker du ifrån, alltså åker du därifrån, alltså med motorcykel. Varför? Men han blev ju nervös. Det är inte ens han vi ska prata med, det är ju dig vi ska prata med. Men varför skriker du på mig? Att den ursäkten är så gammal just nu. Jag orkar inte lyssna på den. Jo. Isna träder det känns och smaska lite. Om du hade velat prata med honom eller den personen som var där, så hade vi ringt honom. Men han kanske trodde det. Varför ska han tro på det när vi har ringt dig? Varför ska han göra det? Fråga han.
Alltså, då har du ju uppenbarligen berättat. Då har du ju sagt något jag annat. Jag kan vara hur samarbetsvillig som helst. Ska vi åka? Jag kan visa vart krossen är, vet du. Men det är det handlar om. Du har ju gått, alltså det här har ju gått med problem här nu. Så här, Linnea, lyssna nu. Vi säger åt dig att kliver ur bilen. Du kliver inte ut bilen. Vi säger åt dig att du kommer förfölja med, alltså du är misstänkt för våld mot tjänsteman. Du tar din bil och åker. Vi försöker stanna dig. Du åker bara vidare. Som att vi inte existerar, va? Om du tror att det här är ett effektivt sätt att bli behandlad på ett respektfullt och bra sätt, så är det inte det. Vi kommer försöka göra det, men vi måste sen ta lagen i våra händer, för det är vårt arbete. Respektfullt att sparka på någon som ligger ner. Absolut, om personen beter sig som ett jävla as. Absolut. Jag hade ju inte gjort något. Jo. Du gjorde motstånd när vi försökte gripa dig. Nej. Du kör din civila olydnad. Du gör så här, okej, vi säger så här, ställ dig mot bilen, vi ska ta och gripa dig. Då gör du så här, då går du bara. Jag ville inte att Johnny Walker skulle stå bakom ryggen på mig. Ja, men då men kanske du skulle det här är ju bara trams du håller på med, va? Nej. Jo, måste det är du för fan stå bakom det när jag ska dra handfängsel på dig? Ja, men du behöver inte det. Du hade kunnat. Men så här är det, va? Jag tror vi kan, så här, vi är inte intresserade av att få feedback på det, hur vi gör vårt jobb. Vi kommer göra det själva. Vi kommer. Och gör det för jävla dåligt, gör ni? Det gör det. Du är här, va? Det gör ni. Den där sparken avgjorde ju allt. Alltså det gjorde det absolut inte. Är du dum i huvudet eller? Jag åkte raka vägen hit. Jag stannade vid rödljuset. Var det det vi sa? Alltså hade du bara stått kvar vid bilen uppe vid den här verkstaden, då hade vi aldrig behövt åka hit. Ja, men och hade du gjort som vi sa? Alltså jag vet inte, är du samarbetsvillig? Jag vet inte. Jag är ju inte det. Nej, men alltså Linnea, du är ju inte det. För hade du varit samarbetsvillig. Nej, men lyssna, hade du varit samarbetsvillig så hade du mött mig och Walker innan för i partyhörnan och jag skiter i jag din vän. Jag var ju där. Linnea, jag ska ställa en fråga till dig nu, va. I media de senaste dagarna har man pratat väldigt mycket om det här med lindrig intellektuell funktionsnedsättning. Lider du av någon sån diagnos? Gör du det? Absolut inte. Då har, har du kollat om du gör det? Nej. Ska vi ta det till en rättspsyk? Men nej! Kolla det. Jag tycker att det bör ju, alltså i ditt fall upplever jag att det behövs utredas. Jo, du tycker jävligt mycket, sluta tyck så förbannat mycket. Ja. Trött på det här alltså. Ja, oj. Vad är det här? Jävlar. Fan, måste den bara ut här? Den ropar på hjälp. Så. Ta upp den här. Jävla fett. Ska börja med en snus. Oh, fan vad det är bra med lös. Ja, nej, men det här det är ju besvärande och till din nackdel här i sak, va? Frisk till Åkerkom. Så speciellt, alltså. Ursäkta. Alltså ni borde fan få en Oscar. Alltså ni borde få en jävla Oscar för er. Men akta dig själv, vad säger som det? Kan du upprepa? Jättebra med gensökningen när kvinnan kom. Du är Bjark. Mot väggen. Bra, belägg henne med handfängsel. Alltså du borde fan få en Oscar för ditt jävla skådespeleri. Alltså, kom igen. Alltså. Du var fan. Alltså. Stå kvar. Stå kvar. Ingen jävla idioti här nu. Helvete. Varför han kommer här? Fan, det är min jävla fett då. Stå kvar. In med henne direkt nu. Den jävla. Ta den här cellen istället. Vi tar cell nummer 2. Hon ska få jobba där inne medan hon väntar på sin. Ja, det regger livet. Ja. Jävlar, vad fan. Och knega, vet du. Ja. Du, Johnny. Ajmen. Du sätter bort en faktura sen. Jag vet inte ens varför hon är gripen. Ja. Jävla gött, alltså. Så här är det, Linnea, va? Jag ska vara ett, alltså, mellan mig och jag skiter i hur mycket du hatar mig eller polismyndigheten och så vidare och så vidare. Vad fan är det som händer? Vad fan? Alltså, så här är det lite. När vi fan, du tjålar ju allt, Jocka. Alltså, så här är det, va? Alltså, Joel, sluta. Om jag hade varit en hund. Alltså, lägg av. Alltså, snart kommer hade riktigt jävla förbannat. Fy fan, hörru. Klar. Den där har jag 5 stycken av. Helt ärligt.
Ja, det var ett väldigt bra. Ni är sugna på att smaka lite. Ja, jag kan säga att jag måste börja äta i fatt. Alltså, för att jag har köpt för mig. Ta av honom, för att jag har knappt någonting kvar i mina 5 lådor. Kommer inte ihåg. Det är typ allt som går att tänka sig som är på då. Ja, det är så jävla gott. Så att man blir ju fan mörkare. Du köper upp alla här. Ja, men kör ihop. Nej, men jag förstår liksom inte nu. Vad är det för jävla ljud? Ja. Alltså, vad är det med dig? Som är med mig, det är att står och säger skit i den här jävla. Joel, alltså, kan du be henne fylla i den? Kan du fylla i den där rapporten medan du... Vems blåbärspaj var det? Det är min. Jag frågar dig, vad är det som har sagt? Det är min. Nej, Johnny, det kan ju omöjligt vara din. Att jag ska få någon jävla efterlysning. Okej, men vem sa du? Det är min. Ja, alltså, det är nog min. Ja, jag lägger ner den nu. Det är någonting som alla ställer upp. Fan vad snabba ni är alltså. Det är mycket möjligt. Ja, just det. Du är verkligen det. Nu släpper du ut det. Ja, men det blir ju så. Vad är det för kvinna ni har i cellen? Vad skriker? Ja, alltså, vad händer? Den här är... Och du har ju liksom backat över Johnny. Nej, jag får... Okej. Han slängde sig bak där också. Sen sa han att jag hade tacklat han. Och sen kommer det där jävla fettot. Ta upp taser och tvingar mig mot väggen. Sen ser han en sämna bara. Oj, ja, men fan, jag tar ner tasern, jag tar sämman. Och sen direkt efter. Höj upp mot väggen! Ni är fucking skådespelare, alltså hela jävla bunten. Ni är rövhål! Grejen är att vi ställer oss bakom ditt fordon vid Wade. Det är ju därför liksom det blir som det blir. Eller? Kör det inte ens på någon! Så när du väl detta sker då... Jukka, kom! För sitt jävla skådespeleri alltså. Kom igen. Detta sker, kan du komma till försrummen här, tror jag? Skit, det liksom just Anna. Jag vet inte riktigt. Ja. Vad fan är det här? Vad jävla va? Oj. Ja, vad tänkte du på då? Jag funderar på om vi ska spruta vatten på henne alltså. Ta ut henne eller? Ja, det är möjligt att det är en bra idé. Fan, det är som doftar i den. Är jag så? Nej, det var ingenting där. Alltså, är det ni som har hål i fickan eller hittar man så här fikabröd på marken? Nej, det har du inte. Det är helt omöjligt. Ja, men det är för... Ja. Och tjålar alltid jävel. Ja, men det, jag tar... Nej, du gjorde inte på Wade heller. Jag hoppar ut. Vi stod ju och pratade. Det är en miljon jävlar. Sen så började det där jävla fett uppe. Lilla gumman, lilla gumman. Så nu gör du ja, men jag försöker lugna ner dig. Och men du lugnar inte ner mig när du säger så! Men du... Nej! Inte men du! Lilla vännen, nu får du faktiskt ta och räcka med dem. Håll käften! Ja, men varför är du så jävla arg? Du är efterbliven! Nej, jag är förbliven faktiskt. Det är före min tid. Före min tid? Ja, världen är inte redo för så mycket perfektion som jag innebär. Speciellt du är inte perfektion för 5 fucking jävla öre. Du är ett rövhål. I mitt arbete, ja, jo, alltså. Hade man kunnat avla fram en människa utan rövhål hade jag varit den första, tror jag. För att det är fan svårt att få nu ut. Nu räcker det! Ja, men det var ju du ledde mig. Varför måste jag prata med de värsta? Alltså de 3 värsta poliserna som finns. De ska jag ha att göra med. Vad har du, Linnea? Varför är vi de 3 värsta? Barnen. Ja, svara. Jag menar, har du... Den här kan du trycka upp i storgången. Ja, sagt, det är inte vad säger du? Nu har jag redan sagt tryck det. Alltså, nu är det upp till, alltså. Nu är det upp till Johnny här och samt Bucke vad de vill göra angående vår mot tjänstman, va? Jag är beredd att helt och hållet gå vidare. Fy fan vad det svider. Såklart du är. Ja, det är klart. Alltså, det var du som sparkar mig först. Nej. Du kör över min kollega. Jag har inte kört på han. Okej. Okay, han skådespelar hela fucking jävla tiden. Sen har vi... Nej! Håll käften. Det var som där håll käften. Säger, nej, sen har vi den civila olydnaden. Och sen har vi... Hur jävla säger du som det är ditt fucking jävla rövhål alltså?
Lugna ner. Lugna ner. Först måste vi åka på det senaste. Klart slut. Hej där här. Du är inte en fucking jävla skådespelare. Du är fucking polis! Och knuffa mig igen. Ja, precis. Det kommer igen. Alltså, nu blir jag fan less på det här, va? Vi kommer alltså gå vidare med det här, kommer vi göra. Vi kommer lägga fram allt. Dra du åt helvete och dra du åt helvete. Men fattar du, om jag drar dit, då möts vi där. Så dra åt helvete, alltså stick härifrån alltså. Vad är det här? Vad är det här? Ja. Alltså, det här var min matsäck bara. Ja. Ja, du snor alltså. Jag säger det. Du är dum i huvudet. Nej. Jag är en idiot jävel. Så här är det, va. Du är misstänkt för brott här. Men jag har inte gjort något brott. Nej, men så här är det, va. Bara för att man inte har gjort det så betyder det inte att man är oskyldig. Och å andra sidan, bara för att man inte har gjort det så kan det betyda... Ja. Alltså, hörde du vad du sa? Bara för att man inte har gjort någonting så betyder det inte att man inte har gjort något. Exakt. Eller så här då, för att göra det tydligt för dig. Bara för att man inte har gjort någonting så betyder inte det att man inte kan dömas för brottet. Varför det? Uff, för att det är så alltså, lagen va? Funkar. Har du aldrig hört om... Det är så lagen funkar. Har du aldrig hört om oskyldigt alltså, dömd till exempel? Precis. Ja. Och det ska man ju inte vara. Men jag kan ju säga till er också att jag dödar någon. Ni får inte döma mig för det. Nej. Precis. Måste vara ställt bortom rimligt tvivel. Alltså, nej. Eller som vi brukar säga... Har du hört om det här? Man kan misstänka någon på sannolika skäl, va? Vad äter du nu? Ta den där, vännen. Jag ska fan inte ta den där. Hörru du, det är min. Frisk till Miller. Ja, Miller lyssnar. Jävla mycket hår, John. Vi är på väg nu till polisstation. Kom. Ja, jag kommer. Så här är det, va? Hela ryggan, för kolla här. Vad fan? John, jag börjar fan bli mätt, alltså. Så här är det, va? Vår högsta misstankegrad heter sannolika skäl. Eller hur, men John? Kan jag få vatten? Eller gå. Kan med jag vatten. Få... Säg snälla till Jukka. Ge mig vatten. Eller säg snälla ge till Jukka. Ge mig vatten! Du kan få en snus om du vill. Ge mig vatten. Ge en vatten bara. Jag har inget. Nej, ge mig vatten. Ja, det har jag. Det är så här, va. I vissa fall, Linnea, så kan man ju bli dömd, va. Om man har gjort ett brott. Man kan också bli dömd om man inte gjort ett brott. I ditt fall så är vi 2-3 poliser som har sett dig backa över stackars Walker här. Eller hur? Vadå? Vad fan? Ja, men Johnny. Jag tror den bilen är skrotad. Sandwich av alla jävla glasser. Ja. Så, han skådespelar. Nej, det är okej. Men okej, då tar vi den andra händelsen då. Så slänger han sig bakåt och säger att jag knuffar han och slår han. Så här, om du tar den andra händelsen då, du blir tacklad och sen så börjar du veva mot polisen. Alltså, säg hela sanningen nu alltså. Ja, det är förbannat snart igen. Ja, men okej. Okay. Du blir tacklad av polisen. Så här, du blir tacklad av polisen. Jag ska belägga dig med handfängsel. Och du gör motstånd så jag sparkar till dig lite. Va? Ja. Gör motstånd? Du gjorde motstånd. Ja. Du tryckte upp benen rätt. Sen, och sen, då, alltså, sen har vi alltså den här situationen nu där du, när du tar rygg på han och sen, vad hände där ute? Ja, men hur ska jag veta det? Det var ingen som sa någonting. Jag trodde att jag skulle följa med Walker. Och göra någonting mot honom då? Hon knuffade mig. Ja. Alltså, det gjorde jag inte. Det är alltså 3 fall av våld mot tjänsten. Du säger att jag inte gjorde det. Då håller jag Toblerone. Då är det jag som snackar. Ja. Du säger sanningen nu alltså. Du tacklade mig. Ja. Ursäkta? Först var det knuffa och nu var det tackla. Hur fan drar det? Är du dum i huvudet? Och de andra fångarna här, de hejar på. Det blir helt plötsligt våldsamt upplopp. Inne på i häktet. Ajem. Ja. Alla stod och skakade i gallren och höll sig... Hejade på och ja, du började smattra med toalocken. Vem fan
fan tror ni att jag är? En väldigt förlorad själ. Ja, oh, och du är en jävla tappad själ. Tappad rakt ner i kakskålen och där har jag bara stannat, ja, Katalon. Och, eller i stengolvet, din dumma jävla idiotjävel. Ja, kakskålen. Och nu, lilla Linnea. Ja. Ja, just det. Och bara i ditt fall så har vi faktiskt introducerat en ny misstankegrad. För alla de här brotten, så man skulle ju kunna tänka sig, Johnny, att hon är misstänkt på sannolika skäl, va? Jajamän. Men för alla de här grejerna som vi precis sa då, våldsamt upplopp inne på häktet, tre fall av våld mot tjänsteman. Lyssna nu. För alla de brotten misstänks du på sagolika skäl. Vadå för jävla sagolika skäl? Ja, att det skulle kunna vara sant. Jag har inte gjort något, jag är oskyldig. Ja, men du är misstänkt för de här brotten på sagolika skäl. Ja, just det. Ja. Vet du vad som menas med det, Linnea? Har du hört om det en gång? Nej. Nej. Det är att jag brukar säga så här. Det är skitsamma om det är sant, så länge det är intressant. Och det här är jävligt intressant. Det är ju inte sant! Det är ju på sagolika skäl som vi misstänker dig för de här brotten. Men vadå sagolika skäl? Men du har likförbannat en grov civil olydnad. Nej! Ja. Är det ett brott att vara olydig? Tagga ner här nu, Linnea. Precis, tagga ner. Vänta, det är inget brott att vara olydig. Nej, det har du helt rätt i. Så ni kan släppa mig fri nu, va? Nej, för att du kör... Jag såg fortfarande min kollega. Jag har inte kört på! Jo, det har du. Nej! Fan. Alltså jag blir trakasserad av er fucking snuta redan tiden! Ja. Men någon är inte mål på värdetransporten. Nej. Han blir lite nojig så. No. Det är så sjukt att ni fortfarande är en del. Ja, man är misstänkt på sagolika skäl. Det är så jävla bra. Taggar. Vi drar ner ett par decibel här nu. Snart kommer den här toaletten gå sönder med allt skrikande som du drar. Tänk på att du ska ha rösten kvar imorgon också. Pompe, tack som fan för ett år alltså. Tack så jättemycket. Har du aggressionsproblem eller? Ja, i alla fall när jag ser ditt jävla tryne. Vad säger du? När man ser dig så blir man fan förbannad. Vad säger du? Vad säger du? Ja, du hörde exakt. Hon är redo på att tackla med jämnjuka. Är hon det? Ser ja, jag är redo med taserna om det skulle behövas. Mm. Vad vi tänkte om inte... Eller Björke, du får ta det. Vi tänkte så här, va. Vi är beredda att avskriva de här misstankarna. Så här är det, va. Öppna dörren då. Ett av fallen är solklart våld mot tjänsteman. Du har hävdat ett försvar att jag... Alltså, va? Nej, men lyssna på mig nu här innan du bara... Du får för en massa dumheter i din hjärna. Så rikta all processorkraft i hjärnan till öronen och inte till munnen. Så blir det lättare för dig. Vi har skäl att misstänka dig för våld mot tjänsteman på grund av att du misstänkt för att du har backat in i min kollega Johnny Walker här. Det finns några... Jag ska komma till ditt försvar här om du bara håller käften. Får jag tala till punkt? Nej! Jag ska ta ditt försvar här. Ja. Polisen hävdar att du har backat över Johnny. Du hävdar att du inte har gjort det och att du faktiskt på ett förmildrande sätt stannade innan där du upplevde att Johnny var, va? Johnnys upplevelse av det här var att han inte riktigt hann undan. Så att du kan ha snuddat vid honom. Och det är allt. Det är alltså en situation som är lite luddig helt enkelt. Polisen anser att man har fog för att döma dig här. Men som någon form av tredje part, neutral polis. Det skulle jag ändå säga att
Vi skulle kunna nöja oss med en erinnan i det här fallet. De har en bil efter sig. Vi tar in på ett villkor. Ja, som du ser här då. Det är stopp i den här toaletten. Det är, lyssna nu va. Det är, det går inte, det går inte att fylla upp någon mer korva. Det rinner nästan över där, säger du. Aldrig i livet. Ja. Linnea. Ja. Aldrig. Lyssna, antingen det eller så lägger du ett flin på läpparna och kramar mig, Bjucka och Bjark, va? Aldrig i livet, skicka mig till fängelse. Okej, bra. Då gör vi som så att då går vi och lägger fram det. Då går vi vidare då med strafföreläggande och lägger fram det till en åklagare. Aldrig att jag skulle fucking ge dig en kram eller fixa något annat fucking jävla avrum. Aldrig i livet. Ja. Nej, men då blir det så. Då blir det ju... Vad fan håller du på med? Vad håller du på med? Han gjorde ingenting, va? Du, nu gör du så här, va? Nu vänder du om. Ställ dig mot väggen och vänd dig om. Jonna, ta upp din hatt. Lajerna menar du? Ja, just det. Så då. Ja. Det var andra. Nu har vi definitivt våldmordstjänsteman. Ja, för att du inte ser vad han gör. Du skiter i vad han gör. Ja, men han stod ju bara. Ja, men okej. Beskriv, vad var det som för rättfärdigade där då? Ja, han försökte dra mig mot han. Snackar om? Vad snackar du om? Flinka, tack så fan för din rätt så. Välkommen här, du vän. Du huvudet, ditt jävla äckel. Nu tror jag du missar honom för Kenneth. Lägg av! Vad fan är det mer? Okej, nu får du gå in mot väggen här. Gå in mot väggen, vi ska gå ut och du ska stanna kvar. Gå in mot väggen. Det är rätta här nu. Så. Fan. Ut här nu. Ja. Vad som händer? Nej, det är så här va, att hon har ju fått en chans till att få, istället för att vi lägger fram det till en åklagare, så har hon fått möjlighet till att ta emot en erinran och mot att hon ställer toaletten. Hon vägrar helt och hållet göra det. Mm. Så att hon, då blir det så här, jag kan säga så här, den här touchen med hennes, hon bromsade faktiskt in innan hon snuddade vid Johnny. Men nu har hon ju till och med knuffat Johnny in i cellen här. Utan då säger hon att du försöker ta tag i henne. Ja, men det är så, jag stod ju där inne. Stackars Åker gjorde ingenting. Helt stilla, vet du. Han stod helt still. Försökte greppa till. Ja, nu är det. Provskjutning. Ja. Nästan som då precis här. Ja. Då frågar jag igen då, Jonne. Var det så att du försökte greppa tag i henne eller inte? Jag drog upp ena armen för att introducera till en kram, vet du. Clark till er enhet. Är du lite diskret? Ja, hon hade väl hyfsat klart gjort klart med att hon egentligen inte var så intresserad av varken toaletten eller kramen med oss. Och du säger inte att det är likhetstecken mellan oss och en stoppad toalett. Även om man kan, även poliser kan bli mätta. Jo, men jag menar liksom då att hon vill liksom inte ha en kram, men ändå så... Nej, det var faktiskt efter det. Det var, alltså Johnny gjorde ingenting. Det är alltså två... Johnny föreslog kramen, va? Och hon puttade Johnny oproviserat innan Johnny gjorde det där. Okej. Okay. Ja, så att vi har ju fog för... Alltså vår tjänsteman är ingen snack om att hon har uppfyllt, även om det är inte... Alltså det får plats väldigt mycket, det brottet. Alltså en knuff kan ju vara det. Och sådär. Jag tänker så här, va? Jag är på det du säger, Jukka. Så hon får ju rensa den här muggen. Ja, det är absolut. Hon får ju sitta där. Alltså, så ja, alltså jag vet ju precis vilka som har suttit där, va? Ja, och det är ju så att den där muggen är ju helt upp. Alltså de har ju fyllt upp till kanten. Alltså så. Det är bara fyllt. Spolman kommer bara i vatten och det är massa barkbåtar som flyter runt där. Så det tror du det, Björk? Ja. Ja, alltså ni löser det som sagt, så länge det går rätt till, alltså det är som... Ja, vet, det här det är lika vattentätt som det stoppet i avloppet, va? Ja, men då så. Så det är alltså Volmors tjänsteman i en väldigt lindrig form, det är ju. Sen är det ju civil olydnad på det är ju inget brott i sig, va? Utan det är...
Nej. Nej, så är det. Jocka drog även upp att hon var ju misstänkt på sagolika skäl. Det hörde jag. Det hörde jag. Ja. Men gör så, lös den skiten här bara då, så gör det som känns rätt. Ja, perfekt. Johnny hämtar utrustningen då, så går jag, lägger jag fram det till henne. Jajamän. Bra. Grunda, grunda. Sen drar vi ut igen. Ja, jag ska vara till slag stämpla ut för idag. Ja, okej. Okay. Ja, jag gör det. Men vi hörs imorgon. Ja, Linnea, hör du mig? Dra åt helvete. Kan du komma lite närmare här då? Så jag har besked till dig här. Alltså hämta en annan polis alltså. Ja, man kan inte välja. Varken poliser eller föräldrar. Ja, advokaten kan du avskeda, men det är vi som jobbar med det. Så här är det, vi har kommit fram till att ge dig en erinran här. Det innebär att... Vad betyder det? Ja, det är en form av en tjänst i häktet. Du är inte längre... Alltså, våld mot tjänsteman... Brott, rubriceringen och domen kommer avskrivas mot att du får en erinran. Och egentligen då i din värld, ditt straff blir att du får städa den där toaletten och bädda där inne. Och du är fri att gå när du är klar. Aldrig i livet. Jag säger, skicka mig till fängelse. Jag tänker aldrig göra det. Alltså, det blir ingen dom. Du kommer inte skickas till fängelset, utan du får städa där. Och sen så fort du är klar så får du gå. Aldrig. Nej, men det är så det är nu. Det får inte hända. Aldrig i livet. Nej, det, men så här, du kan inte riktigt... Aldrig. Nej, varför inte då? Vill du gå aldrig härifrån? Då får jag väl sitta här då. Ja. Okej. Okay. Jättebra. Jag kommer aldrig rensa det där jävla avloppet. Så tar du den här. Aldrig. Så tar du den här. Aldrig hända. Aldrig i livet. Nej. Nu råkar jag göra det åt det. Men det är alltså... ta den här. Ja. Nej, nu tar du den här. Aldrig. Vad är de här grejerna nu? Aldrig. Ja. Vi är hela damen. Ja, det har vi. Hej, om ni vill stå här och spendera hela jävla dagen. Så gör det. Men jag kommer aldrig rensa det där fucking jävla toaletthelveten. Fattar du? Ska vi hämta solstolarna och biljard och sitta och vänta ute? Jag tänker. Det är någon som har haft hand om kidnappningen på Björn Halling. Där. Lite stolar, jag har korsordet. Hämtar du? Jag har stolen här. Behöver du en stol? Kan vi ta bänk? Här, jag kan ta den här. Med korsordet där. Ja, jag har det här. Ska se. Här har vi. Fick samtal om henne för en liten stund sen. Ja, vad fan har vi då? Dra någon svår jävel nu då. Ja, vi ska se. Jag har en skitsvår här. Det här är en sån här kryss med siffror. Sån här lirar till. Ja, bra. Sån här liten kille tackar mig aldrig nej till. Ja, nu ska vi se här då. Dragvagnar. Nej, drarvagnar. Tre bokstäver, det är ju lok va. Ja, just det, det är det. Ja, så då har vi där. LOK. Ska vi se. Ölands fyr. Tre bokstäver. Oh. Det känns som att du borde... Det är fan svår. Ja. Nej. Linnea, säg till när du är klar där inne så vi kan återgå. Det kommer aldrig hända. Nej, okej. Okay. Lös lite korsor med oss medan du borstar här. Håll käften. Okej, okay. Men Ölands fyr, tre bokstäver. Jag vet fan inte. Nej, vi testar den här då. Kan hamna i kö, tre bokstäver och L i sista. Kan hamna i kö. Ja, vänta nu, streck. Det måste ju vara ett i va? Om det är bara rakt streck. Och då blir det någonting il. Bil. En bil kan hamna i kö. Det är fan sant.
En biljävel, ja. Ja, just det. Då ska vi se. Då har jag ju såhär sifferkorsor. Så det är tvåan där på L-et. Då har jag en två där. Samlas hö i. Balar blir det. Då är vi B på 7 och sen 22an blir ett A. Är det balar? Ja, höbalar. Heter inte det? Ja, just det. Det är det. Höbala. Och sen R, det är 6 då. Och sen siffra 22, det är A. Ja, vi ska se. Har vi här då? Klarsignal. 1 och 15. 1 är O. Det måste vara OK, va? Ja, det blir det. För 15 är ett K och 1 är O, va? För det hade vi på lok innan där det drar vagnar. Sådär. Och sen Ölands 4 då. Det har ju ett A i mitten. För det är 22. Ja. A i mitten på Ölands 4. Ja, precis. Linnea, vet du vilken det kan vara? Håll käften! Släpp ut mig härifrån! Ja, när du är klar med muggen där inne. Jag och Johnny vi löser korsord här medan vi väntar på dig. Det kommer aldrig hända! Jo, korsord kommer hända. Det kan du ju fan på. Men jag kommer aldrig rensa den här fucking jävla toaletten! Nej, tur att jag har en hel tidning då. Nu ska vi se. Vilka jävla fittgubbe! Men Ölands 4, vad fan är det då? Jag sätter mig här bredvid. Sätter det, blir lite lättare då. Ja. Nu ska vi se. Den var jävla knepig. 12:an och 9:an har vi inga bokstäver på. Ja. Och nästa då? Ja, vi kan se då. Ej kokt. Och då har vi en 6:a där. Och då hade vi R, det blir rå, va? Ja, just det. Då är 11, då är O då. Hör det, Linnea? Rå blir det. Ja. Jag är lite, vad fan, lite sned på Ölands 4 där. Att den skulle vara så jävla svår. Vad heter... A i mitten, tre bokstäver. Ja, men de har två. Norr och syd, va? Helvete. Okej, men kors. Två bokstäver. O är första. Kors. Kors, utropstecken står det. Oj. Fan. Fan är det? Nej, jag vet inte. Fan vad det svider till när man får en sån där. Okej, vi ska se den här då. Här, vettigare. Och då har vi... Ja, det vet jag. Det har vi klokare blir det. I och med att vi har 15 ett K. Klokare. Då har vi E på 13. Så... Nej, vad fan. Ölands fy. Jan. Fan, just det. Den är långe Jan, ja. Fan, vad bra. Det blir kors. Det blir oj. Det blir, måste vara som en svordom då. Men det går ju om 9 i J. Och en där. Okej, okay, ja, men det går Jan. Långe Jan, för fan. Okej. Okay, ja, då har vi den här då. Det kan stick. Börja på en å. Och sen har vi nål. Nålarna blir det ju då. De kan stickas. Så det är alltså pluralis. Nålarna. Ja, just det. R på 6. Och sen har vi ett N där. Nålarna. Ja, men det gick ju faktiskt. Pluralin, ja. Väcka dig, eller? Nej, det vet jag. De kanske vilar lite bara. De har ju fått mat och vatten, så det ska inte vara något konstigt. Linnea! Vad död, Bjuka. Vad sa du? Hon är död, hörru. Va? Vad fan har hänt? Ta puls. Vad vill ni? Så rör mig inte ditt hjärta. Vad fan, vad gör du? Ja, när det går till laxer. Ja. Ja, då får vi väl lösa vidare det jävla korsordet. Alltså snälla, kan ni bara släppa ut mig nu? Ja, men gör, ta din erinran och städa rent. Nej, men då blir det, ja, då fortsätter vi. Det är korsord, vet du.
Nu ska vi se här. Vad fan var vi där? Just. Ålarna. Ja, men den, just det. Men vi kan ta, här har vi då. Hårgegga, det blir gel va? För G det är 19, det är tre bokstäver. Ja, just det. Ja. Gel. Ja, gel. Då ska vi se. Fan, den här blir knasig då. Nötdjur på två bokstäver. Ko. Nötdjur? Ja, det blir ko va? Ja. Måste vi ha ett K någonstans? 15, ja men det är O i 1. Alltså det blir ko. Fy fan vad gott det skulle vara med en liten kött nu. Okej, här då. Ska du då till pizzerian eller? Ja, vi kan dra dit snart. Vi är lite några ord kvar här. Vi ska se. Värdera högt. Nej, jo, värdera högt. Första bokstaven är A. Fyra bokstäver totalt. Sista är också A. Och du sa han? Värdera högt. Andra var A och sista var? Första var A, sista var A och det var också, det, just det, det var fyra bokstäver. Värdera högt. Ja. Ja, just det. Det var klurig jävel. Ja, den här är fan inte lätt alltså. Men vänta. Jo. 15 där, det har vi ett K i mitten. A, K och sen någonting mer. Kan det vara akta? Värderar högt, akta. Värderar högt. Ja. Men, ja. 21, har vi någon på 21? Någon bokstav? Nej, det har vi fan inte. Har vi någon M1 där redo? Ja, vi kan vänta. Vi kan se vad det här. Repstump. Repstump? Ja. Bokstäver. Det måste ju vara en tamp, eller hur? Det är fyra bokstäver. Vi har A i mitten. Det måste ju vara en tamp, för då blir det ju akta. Ja, det låter ju som det. Ja, tamp blir det då. Ja, och sen är M där. Och sen ett P. Tamp. Ja, just det. Och sen grönområden. Första bokstaven är P, andra är A. Och sen så kommer ett en sexa. Vad har vi då för R? Par. Park. Grön. Vad var du sa förklaring? Grönområden. Någonting med park. Det är någon bokstav i. Ja, park har vi i va. Och sen har vi någon som jag inte vet. Och sen... Parker blir det ju va? Eller? Nej, jo. R gjorde 6 där. Och 13 har vi inte fyllt i än. Parker. Jo, det är där. Det är ju, grön, det är ju grönområden. Okay. Det stämde eller? Ja, det stämde. Den här då? Kan ticka i ficka. Och sen har vi i den då har vi ett R. Två bokstäver. Två bokstäver. Ur. Bra. Fan, det var ju gjorde bra. Och sen den här då. Tre bokstäver bryter ned. Första är T, sista är R. Ar. Vad sa du? Ar. Tar. Ja. Nej. Det kan inte bli va? För att A ligger på 22 och det är 16 där. Nu... Bryter ner T och ett R. Ja, tär. Ja, där har du. Bra. Det är ungefär det som Linnea går igenom just nu. Linnea! Ska du städa den där toaletten någon gång? Är hon tyst igen? Ja, gå in och kolla där. Fan, läbbigt är hon. Det var fint. Hur mår Trisslo då? Ja, jag har faktiskt ett korsord IRL för sånt här. Klara eller? Kommer aldrig göra någonting, fattar du? Stick! Ska du ha något från Bullans då? Drar vi och käkar. Stick! Ja. Stick!
Linnea. Alltså okej, okay. Blir det bättre om jag verkligen dunkar på dig så att jag kan få åka till fängelse istället, nej, eller? Nej, det ska du ge fan i, hörru. Jag är så redo som jag kan bli. Då, eller? Jag är redo, säger jag. Får jag åka dit direkt då, eller? Nej. Ska jag göra då? Nu, eller? Nej, men det är väl bara städaren? Nej! Städaren inte gör för skit och själv, gubbjävel. Lugna ner dig, va? Nej, jag kan inte vara lugn. Men det vore, är det inte jävligt korkat att hålla på och hetsa med så här, va? Vad fan gör det dig ditt liv bättre? Städa och gå fri. Vad gör det här ditt liv bättre? Alltså, jag har timlön. Alltså, jag med. Ja. Alltså, ja. Du jobbar väl inte nu? Jobbar? Jag kommer börja jobba. Ja, ah, fan, säkert med vabb alltså. Jag slår in ditt ansikte varje jävla gång jag ser det. Ja, fan, är redo här nu. Hotar du nu, eller? Orre, hur fan du vill? Jag bryr mig inte. Jag kommer aldrig städa den där fucking jävla toaletten. Så ni kan skicka mig till fängelset istället, säger jag ju. Men vi kommer inte göra det. Det har inte gått till åtal. Ska vi få det till att gå till åtal, eller? Vi kan ju inte bara skicka folk till vi är en rättsstat, va? Vad bra. Ja, vad fan gör du? Lägg av nu. Linnea! Vad fan? Skämtar du eller? Så ja. Helvete. Ja. Men nu ligger du kvar där. Helvete alltså. Fan. Hon är här i sängen. Vi ser att hon får dra lite i hennes fot någonstans, tror jag. Ja. Där. Så. Fixa toan här och ge fan i att nita på mig. Nu kan ni ta det där. Nu har ni all bevis i värdning på att jag har slagit dig. Så kör igång. Ja. Ja, vad fan. Kör på. Våld mot tjänsteman. Ja. Erkänner så inåt helvete gör jag. Det behövde gå så här långt alltså. Och jag skulle gärna göra det igen. Ja. Så. Nu får du ju ta alla toaletter här. Inte bara här. Bara verkställa nu. Ja, det är bara börja med alla muggar. Ja. Vad fan. Alltså, nu får du sluta. Dig, nu är det nog. Ja, det går inte att slåss här inne alltså. Ja, du Mjuka. Ja. Hon gillar inte oss. Jag vet inte. Det är helt sjukt hon inte gillar oss. Jag hatar er. Nia. Hon gick från en toalett till fyra. Fan. Så hejda det här nu för fan. Vet jag har en grej till dig, Lydia. Hörru, här. Hon där inne. Hon där. Johnny. Jag har fan aldrig sett någon gå från en toalett till fyra så snabbt. Nej. Kolla på henne. Hon är ju barbarisk. Kolla på. Men jag tror vi får... Nej, men vet du vad vi... Jag ringer psykolog i jourhavande. Det är, ja, det är nog fel. Jag ring Berit, ja. Illa kvickt. Ja. Det jävla barbar, Linnea. Fan, är halv... Eller tyke för 50 mil går det? Vad fan frågan om? Du gör ju bara illa dig själv, hörru. Tagga ner den. Och Toblerone knaprar den där linan. Älskar hon spelar alltså. Och den här jävlar. Nej. Linnea. Är det en Toblerone där inne? Ja, det. Men då har du ju fan en gisslandrama. Det måste vi frita. Om hon håller den, alltså en helt oskyldig Toblerone. Fan sant då. Vi mot väggen, Linnea. Då, Bjuka. Jag frontar. Ja, jag vänta. Jag ringer psykologen här. Vad för skit. Låt henne. Ja. Ja.
Vad håller han på? Vad fan? Jag har den. Slog han ner henne nu? Alltså, okej. Okay. Hej Berit, Bjurka Park, kriminalkommissarie och polismyndigheten sitter. Ja, hej. Hej, vi har en intagen här som har ett grovt självskadebeteende inne på i häktet. Vi behöver omedelbart en jourhavande psykolog hit. Och helst någon som kan ha lite grundläggande första hjälpen koll. Alltså. Ja, jag förstår. Jag är nog den enda som är i tjänst, tror jag, så att jag kan komma dit. Ja, men skynda dig. Har du nycklar och så, eller? Du kan komma till häktet sin gång, för vi måste vaka med den här personen 24 timmar om dygnet. Alltså, det är ju allvarligt där. Jag kan komma häktesidan. Jag har inga nycklar dock. Ja, ring mig när du är utanför. Yes. Hej. Hej. Kom på att jag har den här grabben. Har du fickan? Ska vi... Vi ska se vad det här är då. Nej, det kan vi inte göra. Men jourhavande psykolog är på väg hit, så att hon kommer behöva gå igenom det. Berit är på gel. Ja, det är hon. Och det är helt rabiat här inne, vet du. Du såg mig. Va? Vad står här nu, vet du? Uh-huh. Ja. Håll käften, jag gör andningsövningar. Man ska tänka i en cirkel och sen ska man räkna till 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jag vill döda Johnny Walker. Den här, nu ska vi se. Vi tog Ölandsfyren där, gjorde vi. Det är ju korsord. Ja, du var inte med på att vi skulle fortsätta korsordet. Ja, just det. Den här kommer före T. Det måste vara RST, det är S, va? Mm. Ja, just det. Den här. Har han de pengarna? Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 bokstäver. Och första är KA. Och vad fan är det heter? Kassör är det ju. Eller hur? Vad säger du, Linnea? Sa någonting? Ja. Vad sa hon då? Jag hörde inte. En jävla toffle på mig. Ja. Vi får ska vi hämta häkteskläder till den här damen kanske? Ja, vi har löst. Ja, gör det. Jävlar alltså. Friskom. Tror du ni är arg? Hur många här i chatten tror att Linnea är arg? Tjänstepannan har vi inte. Jag tar på ringen. Men vi har tjänstegrytan. Det skojar du för dem. Den här. Du tror att Linnea är arg. Hon verkar glad. Ja, precis. Nej, lite. Linnea? Hallå? Jag har häkteskläder till dig här, vet du. Alltså, jag kommer döda dig. Stick härifrån. Jag har redan kontaktat en kvinnlig kollega. Stick härifrån! Som kommer. Hon får ju dra på dig kläderna. Är du med? Stick härifrån. Mm. Här. Hon bör sätta på sig de här lirarna. Kan du gå in och hjälpa henne? Det är med tvång som hon vägrar. Stick härifrån. Ja. Ett tvång, vet du. Okej, men jag kommer sa i Bucke Park, va? Ja, hej. Det var Berit. Jag är utanför här nu. Vem är det? Ja, jag kommer möta dig. Hej. Linnea Svensson. Linnea. Okej, barbaren. Ja. Ja, hallå, välkommen. Hej, tack så mycket. Gå
Som du hör är patienten jävligt upprörd. Du lugnar ner dig så kommer jag av. Va? Så, psykologen, kan du säga någonting lugnande till henne nu? Mm. Sen ska du få gör lite tid med henne i förhörsrum, Berit. Ja, jag gör så att ni ställer er utanför bara. Ja, men vi måste ju vara beredda om det händer. Vi måste ju vara redo här, ja, exakt. Ja, men vi står här, vet du. Nej, men hon vill inte se, det är det. Ja, men hon ser, om vi står här så ser, du måste ju kunna ropa på hjälp. Alltså, vi står här, gör vi. Vi ser inte henne nu. Hallå? Precis. Ja. Ja, okej, okay, ta det lugnt, ta det lugnt. Borta! Hon är borta. Ja. Jag kommer in nu. Linnea Barbaren. På de här är du snäll. Ha handduk eller så. Vad ska jag ta på mig? Äkteskläder. Ja. Och kan vi... Du får hjälpa mig. Ja. Vi får prata med Berit om en liten stund. Håll de där jävlarna borta från mig alltså. Ja, kom hit då, Berit. Alla, vi ska få samtala lite då. Ja, du är här, Berit. Fan, vi behöver. Ja, jättebra. Det, så här är det va. Vi vill ha en utvärdering helt enkelt på om den här människan är i sitt sinnesfulla bruk. Det hon är misstänkt för då, det är att hon har ju då innan det här nu då, så har hon ju backat över en polis, och för det så har vi har släppt det mot en erinran då, att hon ska städa en häktestoalett som är problem med. Det är stopp i den, och det är något jävla motorcykelgäng som har haft den cellen innan, och de har alltså fyllt upp till kanten helt enkelt på dåliga magsäckar. Så att det är så fort hon har ställt ur den toaletten, då får hon gå va. Sen efter det så hon ju då, alltså vi gick in i cellen för att prata med henne och fråga varför, hur det går. Då överfaller hon och alltså med knytnävarna. Misshandlar Johnny Walker här, alltså flera slag. Alltså vi får överrumpla henne och ta oss ur då, cellen. Och sen står hon bara och bankar på celldörren. Och då tänkte vi att då är det väl brustigt. Och där har vi Berit här. Så... Ja, men finns det någon annan bakliggande faktor till det här med att hon backade över en polis? Ja, det är ju civil olydnad. Vi försökte ju stanna och prata med henne för att hon var... part i ett annat intresseärende va, så att vi har ju försökt få kontakt med henne, så åt henne att vi tänkte gripa henne för att hon vägrade, och då hon kör civil olydnad, bara vänder ryggen om, går, lyder inte, och nu är vi här. Så vi har, fått gripa henne med våld för att ta henne hit va. Nej, men vi ville bara prata med henne, men som hon inte lyder så har vi inget val va. I och med att hon var part i en annan motorcykeljakt. I alla fall. Så att hon... det som är va? Hon får... Snälla någon! Har du hört om ljudlöst? Ja. Och nu... Ja, bra. Så att det vi vill nu då, vad jag tänker är att... Berit får prata med henne. Antingen i cellen direkt, kanske det är inga andra fångar här. Och sen så ska hon städa ur den där muggen och sen får hon gå.
Jag tänker att i så fall, hon vill ju inte att ni är i närheten, så då tänker jag att jag kan ju övervaka absolut henne eller stå här. Ja. Är det bara här inne hon ska tvätta och hålla sig? Ja, nu är det ju alla fyra helt plötsligt för att hon pucklade på Johnny då. Ja, men vi behöver ju ha en bedömning på om den här människan är inte är sinnesfulla bruk och helt rabiat, va? Då behöver ju hon förmodligen läggas in på psykakuten eller någonting sånt. Då ska hon ju inte städa, va? Nej, precis. Jag tänker att jag kan ha Berit med mig och så... Ja, precis. Berit först och sen får du ta det där då. Men jag och Johnny, vi har ett jävligt komplicerat ärende här kring Långe Jan. Ja. Okej, okay. Ja, ta tag i erat så hon vill inte ha er i närheten. Nej. Så det är bäst att vi hon bör bara rensa buggen efter hon har om hon är i sitt sinnesfulla bruk, annars kan hon ju läggas in på psyket. Ja, just det. Så att det är de två va, som får den härifrån. Så Berit och sen städ. Men som sagt, hon är inte dömd för brottet. Hon har fått en erinran. Hon är alltså... Så tar jag med mig Stefan och så ut i Gavida. Ja, men det blir yes, men jag kan prata med henne. Jag känner ju hennes nina. Så att... Ja, precis. Men, det är tråkigt att se en människa falla in i psykisk ohälsa på det här sättet. Och det får se. Ja. Det kan finnas många faktorer till varför man blir som man blir också. Så är det, Victoria. Johnny, ska vi fortsätta med Långe Jan och Dom då? Ja, fan, vi... Ska vi rulla ut medans eller? Ja, det kan vi göra. Vi behöver inte vara här. Återkoppla, ring oss sen om det är något. Det kan jag. Bra. Då skiter vi det här. Vänta lite, Åke. Få titta på det. Och häng med dem. Andra om det är Linnea. Ja. Skin ny idag, Åke. Lur. Ja, jävligt vacker är du idag. Och du fick en tän förut. Ja, du är skitsnygg. Ta mig. Alltså en nöjtvän är säkert. Ja, det kan vi göra. Bara hämta västen. Ja, just det. Fan vad det där scenariot var sjukt alltså. Hon är helt galen.